Nej, sådär. All you need is lövblås. Det är jävla festlig. Jag har köpt ner hos Fagerholm. Det går att ha till vad fan som helst. Blåsa löv och snö och klipper en gräset kan du blåsa bort den bröten med. Ut på gatan med skiten bara. TV förresten. Det var fan bättre förr i alla fall. Sigge Fürst. Åke Söderblom. Och Jarl Knulle. Tulle. Stig Järrel. Ävla man. Kunde prata obehindrat i 3 dagar om en träpinne. Är annat än Peter Sättman. Sändning i 60 minuter och skrattar han i 55. Riktig tv-underhållning med Lasse Holmqvist. Nu vad fan Skavlan. Sitta i en ring och prata smurfspråk med varann. Nej fy fan. Gräv upp hyllan så ska jag bjuda på en grogg.